Hej och välkomna till en fullsmäckad dag. Det är 8 minuter kvar tills att jag ska skriva teori. Jag är bromsad, jävlar. Vad fan är det där? Ja, det är en plog. Det är en plog. Ja. Don't vlog and drive, people. Nej, men det är 8 minuter kvar tills att jag ska skriva upp teoriprov för körkort. Tajt om tid nu. Och det är bråttom som sa. Sen kommer min lillebror upp så vi ska åka och hämta honom. Uff, det var tajt det där. Hans prov börjar om 6 minuter. Där springer han. Ja, nu ska jag hämta Oskars lillebror Elis. Tjenare. Hur är läget? Det är bra, hur är det själv? Det är bra. Jäklar. Vad fort du går och flyger, det är så här upp i luften, man landar så man är här. Men hur länge stannar du? Obestämt. Obestämt. Jag har bara bokat hit och så får vi se vad som händer liksom. Tror du han klarar upp skrivningen eller? Jag måste ju heja, jag måste ju peppa väl liksom. Ja. Fan. Jag kan tänka mig hur dagen blir om man inte kommer klara det. Ja, jag kommer vara så seg. Han kommer vara för krossad. Ja. Men jag håller en tumme för det jag ska. Men jag vet inte, han har ändå pluggat lite grann nu. Får du verkligen åka där ditåt? Ja. Jag bryr mig inte längre, jag vill härifrån. Man kan ju inte köra någonstans. Hit upp kan du åka. Nej, där bygger de om, Elis. Fan! Vad gör du? Nu är vi ute ur Östersund. Ja, han är utanför Östersund. Men varför åkte vi in i Östersund då? För jag försökte ta mig vänster, men det var ju enkelriktat konstant. Så vi åkte runt hela Östersund? Ja, men Östersund för att... litet. Ja, men i alla fall, det här tog ju typ 20 minuter. Att åka runt Östersund för att vi skulle egentligen vara utanför Östersund. Ja. Imorgon ska han ju köra upp också, och så tar han dels kan. Då behöver inte du skjutsa. Nej, du behöver inte skjutsa han. Nej. Jag vill inte skriva in mitt. Nej, inte jag heller. Det är roligt att ta bild på den här. Vilken det är ingen leksak här. Nej, förlåt. Nej, alltså absolut inte. Okej, jag skickar precis en snap och se om Oskars kompisar tror om han kommer klara det här eller inte. Nu ska vi se. Jakob. Ja, kanske. Ja, Oskar. Det är inte många som tror på det just nu. Nej. Eller du och jag. Vi hoppas ju. Ja, tror vet jag inte. Nu har Anton svarat här. Hoppas. 50% chans tror han. Det är ingen som riktigt tror. Nej. Här igen. Klarar du det? Jag fick 52. Vänta, det är ju precis. Gränsen är på 52. Vad nice. Yes. Ja. Du gjorde det! Jag trodde, jag hade panik. Oj. Där, du vet, det är svårt med dyslexi liksom. Jag satt och jag hade markerat typ hälften av alla frågor. För att jag fattade liksom inte frågan. Ja. Fan vad nice. Det är så fan godkänt det. Det är helt sjukt. Ja, då är det bara uppkörningen. Sen har du. Jag kanske har körkort imorgon. Ja. Oj, ja. Men, du ska, jag tror jag vet vad det är. Det var mina skor. Det var det som gjorde det. Det här är mina skor. Det är mina skor. Du har aldrig kunnat haft dem. Nej. De har varit hemma hela tiden. Mamma säger att det är mina. Är du fit for fight, Oskar? Jo, dag 2. Nu ska jag köra upp. Jag mår lite sämre än igår. Men jag har knaprat Alvedon och är redo att köra. Det låter som en säker chaufför. Ja. Han kommer fixa det galant. Vi bara tar det lugnt. Du bara tar det lugnt. Kolla på Oskars ögon. Försök fokusera. Bra. Oskar. Nej, så kul. Snyggt. Tja då. Lycka till. Hej då. Ring om du inte hittar det. Ja. Vi kommer tillbaka sen när det är klart. Vi håller tummarna. Ja, vi gör det idag. Vi gör det. Hej då. Hej då. Nej, jävlar, Alexander snodde framsätet. Akta dig, du har sjuklig suttit. Nej, vad fan. Du måste fejka några grejer här på gången. Nu drar vi. Som längst måste jag vara.
Du är yngst. Yngst, ja. Yngst. Det har mer med det att göra. Ja. Alex har dålig rygg. Det är gammal, vet du. Under tiden Oscar kör så ska vi köpa hårddisk och Alex ska köpa bil. Hur mycket minne har du just nu? Hur mycket har du... Allt är fullt. Hur mycket har du det som du ska spara ner? Jaha! 1,5 terabyte? Nej, vänta, jag har mer. Hela datorn är full. Och så har ni 1 terabyte dator som är full. 500 gigabyte dator och... Ja, och sen... 3 hårddiskar som är fulla. Mm. Och sen alla jäkla minneskort till alla kameror är också fulla. Ja, jag har lite... Men ni kommer ju inte behöva spara allt det. Det står ju inte att det funkar för Mac. Varför gör man en hårddisk till bara en dator? Jag tror att den funkar. Men du måste säkert formatera. Kolla, nu ser Erik på gamer här. Oj! De största hörlurarna måste han ha. Och du har dem. Ska ni sitta och spela CS? Redo, Alex? Nej, men gud, vilka jävla gamer-stil du fick. Oj! Sluta! Kolla, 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 kolla det där! Och jag också sa. Stör inte, spela med. Sluta, nu skärper det. Är du beredd? Ha, du dog. Jag dog inte. Tryck för att spela. Det var musik. Jag trodde det var ett spel. Jaha, men gud. Vad är det här? Papper. Papper. 49 kronor, är det galen? Ska det vara på samma? Ja. Vad ska du ha mitt kort till? Ja, mitt kort och till Stockholm. Har ni varit här och handlat tidigare? Ja. In med dem i skatabilen. Jag sitter fram nu. Hallå? Nej, jag är längre. Men... Ouch! Vad fan? Jag vill sitta bak. Är någon som är hungrig? Ja. Jag ska äta nyttig mat. Vi äter på McDonalds. Ja. Ja, men... Har du kört upp nu? Ja, men jag misslyckades. Nej! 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 Jag vet inte hur lång tid det tar. 10 minuter kanske. Här, ja, men... Är det en att tänka... Det här gör alla andra. Ja, det här händer hela tiden. Det är kaos. Det händer mycket saker samtidigt. En vill bli hämtad, en pratar i telefon om en bil, en försöker köra en bil. Ja, det är lite stressig miljö här. Ja, det är stressig miljö. Jag tycker att jag kör för fort. Ja, ja. Det får bli nästa gång då. Ja. Det roliga var att jag var ju rädd att jag körde för långsamt. Hej då! Ja, hej då!